göra. Tack. Fan, det är lugnare när du är på semester. Det är så det ska vara. Ja. You shoot from the middle here, so you don't end up here and get the puck. Okay? Those two, after you do everything two times each. Sådär ja, Björn. Första ispasset som IK Oskarshamns huvudtränare. Hur var känslan? Ja, väldigt skönt att dra igång. Jag har nästan känt lite ja, men att man har ett syfte och på dagarna. Och, nej, men jättekul. Mm. Jag förstår att det var lite... Alltså inte kanske att man inte kan åka skridskor, men lite darriga ben och sådär, bla bla, men... De har ju varit, många har ju varit igång hela veckan, men idag var första riktiga ispasset. Vad har ni lagt fokus på idag? Vi börjar ju i försvarszon såklart och sen så försöka hitta lite kemi och bli lite bekväma med varandra tror jag blir viktigt. Men rent spelmässigt så är det ju försvarszon och spelet utan puck och sen så ska vi bygga vidare med allt annat. Precis. Det är en... lång sommar för vissa liksom, men när vi drar igång så drar vi igång på riktigt känns det som, för match redan nästa vecka och ja, hur förbereder man laget för att in i hetluften direkt liksom? Nej, men vi har lagt upp en plan där vi vill att försvarsspel ska fungera och lite hur vi jobbar tillsammans nerifrån och framåt och försöka få med de väsentliga delarna där liksom, och sen kunna ta ett kvitto då mot Linköping på. Ja, antingen att det ser bedrövligt ut eller att det ser bra ut, så det är väl det som är planen så. Precis, och ja, det är ingen chock för de som kollar på det här, men det är väldigt många nya liksom, utmaningen i att få ihop en grupp relativt snabbt. Hur ser ni på det? Nej, men jag ser det som det är två stora utmaningar, och det är ett är ju att bygga, få dem förstå ett spelsystem, och nummer två är ju att få ihop en grupp i så som du säger, att det är många nya, och det är väl något vi redan har börjat prata om, att hjälpa varandra, och vi är många nya nordamerikaner här till exempel, så få in dem och få alla bekväma egentligen i en grupp. Vi har ju varit inne på det tidigare, men hur vill du att IK Oskarshamn ska se ut under nästkommande säsong rent spelmässigt? Vi ska vara ett ansvarstagande lag, speciellt med puck, och vi ska ha klart för oss vad vi ska göra på isen, och ja, så ska det vara kul också. Kul också. Ja, hur lägger ni upp resten av försäsongen här? Vi börjar ju försvaret säger du, men hur liksom, ja, hur lägger man upp det rent krasst fram till den 20 september? Nej, men vi har ju en plan hur vi, ja men nu har vi börjat i försvarszon och sen så går vi vidare på mittzonspress, vi har forecheck och sen så har vi ju backcheck, hur den ska se ut. Så, sen brukar det bli så, vi nöter detta ganska mycket nu, vi tar liksom pö om pö, så det är inte så att vi tar allt på en gång och sen så ska man komma ihåg det sen, utan vi visar och sen så gör vi hela tiden. Sen så kommer det ju vara att under
alltså senare del av försäsongen, att ja, fan, nu har vi gått från det där lite, så får vi börja om och så får vi fräscha upp minnet liksom. Så ser det ut. Kul att vara igång, va? Superkul. Tack Björn. Tack.